Nya läroplanen så kommer att förutsätta att vi i skolan tar ställning till etiska frågor i sådana vardagsgrejer. Och i vardagsgrejerna hör definitivt sociala medier och annat som finns på nätet. Ska vi då börja använda Twitter så kommer vi fort fram till en begränsning då vi skapar ett konto. Så kommer vi att se att Twitter tillåter inte personer under 13 år att använda den här tjänsten. Och vad innebär det här? Varifrån kommer det? Och hur kommer det sig att det är just 13 år som används i alla olika sociala medier? Det kommer från Children's Online Privacy Protection Act. Och den här är till för att hindra att konfidentiell information som barn råkar skriva, att den skulle hamna i orätta händer. Det är också ett hinder att inte annonsören ska direkt påverka barn. Om det är en operatör eller någon som tillhandahåller en tjänst som är riktad till yngre barn än 13, så då måste de följa den här koppa. Och det innebär väldigt mycket mer övervakning än vad man gör numera. Och det betyder också väldigt höga kostnader. Och eftersom alla de här tjänsterna oftast är gratis tjänster, så blir det här en väldigt stor utgift i förhållande till användningsgraden. Så därför har man på grund av den här COPPA, Privacy Protection Act, har man valt att utesluta barn under 13 år. Det är alltså inte innehåll eller annars sätt att umgås som är hindret, utan det är helt och hållet den här juridiska biten i den här Privacy Protection Act. Men hur ska jag förhålla mig som lärare till det här? Vi bör ju lära barnen så att de vid 13 års åldern, då de får använda de här tjänsterna, så borde de veta vad det handlar om. Så ett tips är att du som lärare skapar ett konto som inte nödvändigtvis behöver vara ditt personliga, utan det kan vara ditt lärarkonto. Och med hjälp av den så kommer ni att använda, och ni kan tillsammans titta på vad man kan hitta via då till exempel Twitter.